Ja, det är en trevlig pågare, John Denver. Han kommer tillbaka lite senare. Mycket, vi har träffat honom en gång. Har ni det? Var då? New York, när vi gjorde den här FN-galan för... Vad var det? Barnets... UNICEF. UNICEF-galan, ja. Barnets. Då var han med också. Ja, annars, ni är ju inte här för att ni har träffat John Denver. Det tror jag. Det tror jag. Ja, men nu kan han är här för att han har träffat oss. Ja, ungefär. Nej, men att ni är här, det är faktiskt att ni firar 10-årsjubileum. Ja. Mm. Men det gjorde ni redan förra året ju. Ja, fast det var inte på riktigt, tycker jag. De andra kanske tycker... Varför inte det? Var på låtsas. Ja, du vet att Ring, som jag tycker det är liksom början då vi börjar jobba tillsammans definitivt. Den började Benny och jag skriva inför den här tiden för 10 år sedan. Å andra sidan så var vår första singel tidigare, People Need Love. Den skrev vi betydligt tidigare. Jo. Just att vi hade jobbat tillsammans med kabaréer på restauranger som festfolket. Var det då ni kom ut med en singel i USA som hette under Björn namnet... Björn och Benny och svenska flicka. Japan var det. Björn och Benny och svenska flicka. Ja. Men ABBA det blev ni med Ring Ring alltså. Ja, blev vi verkligen det? Nej, egentligen. ABBA blev vi ju inte från 74. Ja, just det. Med Waterloo. Ja. Ja, det är det återkommande till jubileum. Till namnet. Alltså, men vi har jobbat ihop i 11, 12 år nästan. Det kan vara 12 ja. Eller 10 eller 8. Det här kan vara lite confusing. Okej, ja. Okay, det är 10 år nu. Ja. Vi har aldrig firat i alla fall. Nej, då är det dags nu. Vi ska se tillbaka lite i alla fall på de här 10 åren. Så ni kan sätta på filmen så ska vi så småningom få se hur ni såg ut för... 10 år sedan. Som nu. Mm. Ja, det är du ser, du är lik dig där, Ben. Det ser du inte... Varför säger du åh, Agneta? Den luvan där, är det mössan du har? Jag gillar min peruk. Jag har en peruk, jag tänkte just fråga. Det var bland de första videos vi gjorde. Ja. Det var en collage av 4 stycken. Ja, just det. Hur känner ni? Hur känns det när man ser de här bilderna? Det känns att det har gått 4 år. Det är trist att se sig själv, tycker jag. Är det? Ja, alltid vackert. Botten. Men ni måste bara ha knasiga minnen så där från som ni förknippar med. Det finns många minnen som ni förknippar. Det här är från Australien. Nej, det är från... Men det gjordes inte där. Nej, Stockholm. Var det som var hela Alexandra. Ja, just det. Ja, ah, man var snyggare för. Ja, ah, det är svårt. Oj, vilket hår. Vilken skäggstubb. Det här från posten. Det är från senaste turnén. Mm. 79. Ja, just det. Hur ser du det? Jaha, senklän. Det är jag, tycker För när vi tittar på den där innan så satt man hela tiden, den. Man kommer ihåg alla låtarna. Ja, det är en del låtar faktiskt. Ja, en del som fortfarande är bra. Kan ni alla texterna och allting fortfarande? Ja. Jag kan inte ett ord. De bara kom. Ett par kanske. Då är det så att det är Agneta som är arkivet och kan allting. Ja, då har man börjat sjunga på en låt så fortsätter man helt automatiskt bara. Det är samma text hela tiden. Vad säger du? Ja, det är samma skit alltid. Lätt att komma ihåg. Mm. Vilken är den bästa låt ni har gjort? Jag vet inte, det är svårt att säga. Så vi tycker olika där. Det är några man får ta då. Man kan inte plocka en. Men om ni skulle plocka ut ena? Jag tycker The Winner Takes It All är bäst. Du då, Benny? Ja, det är många som jag säger. Jag kan inte ta en bara. Den är bra tycker jag också. Men som sagt, ni måste ha varit med om en massa knasiga saker. Under den här tiden i alla fall. Jo, Frida. Jag vet vad du vill höra. Ja, det var en knasig grej som hände när vi var på vår konsertturné. Vilket år var det? Vi hade den här 77. Ja, just det, 77. Där hade vi en liten mini-musical i konserten som var ungefär på en kvart, 20 minuter. Och under den här mini-musicalen så var Agneta och jag klädda i lite annorlunda kläder då. Vi hade peruker, blonda peruker båda två. Vi skulle se likadana ut. Och det är ju väldigt bråttom med byten självklart. Och när man sätter på sig en peruk så måste man ju
platta till sitt eget hår och sätta på sig antingen en sån här band omkring eller också en strumpa. Och jag använde en strumpa som jag tryckte ner över huvudet. Och sen sätter man alltså på sig peruken. Och man ska ju fästa peruken med nålar för att den ska sitta stadigt. Men det var så bråttom så jag hann inte göra det. Mm-hmm. Sen kommer vi på scen och sen ett lite rockigare nummer så dansar man omkring så där och slängde med huvud. Och så slängde jag ner huvudet så här och peruken landade på golvet. Och det var lite, ja det var inte så skojigt. Jag tänker mig publiken ser mig den där strumpan, ingen frisyr överhuvudtaget. Sen försökte jag sätta på den direkt. Då och då hamnar den bakfram. Det är sådana roliga saker. Kunde du fortsätta då sådär som om ingenting hade hänt? Snabbt, det var så roligt som han dog alltså. Man försöker bygga upp en stämning va? Det var ju 15-20 minuter liten musik kan man säga som skulle sluta då i en speciell stämning och det är klart bortblåst. Mm. Ja, det blev lite... Du, Agneta, var ju här för ett tag sedan så det har jag pratat med. Frida har gjort skiva och... Men grabbarna nu då? Musical ska det skrivas. Det är meningen det. Det är på tiden tycker jag. Ja, vi har snackat om det i många år. Ja, det var en journalist som sa häromdagen att jag läste en artikel om er där det stod, från 1970. Där det stod att vi skulle vilja skriva en musical. Mm. Så det är rätt länge. Men nu har vi kontakt med Tim Rice. Vi har träffat honom 3 gånger. Och sist så bestämde vi att nu ska vi göra något. En lite skajare. Det är ju en rätt stor utmaning. Därför. Ja, men ingen var rädd för direkt. Va? Det är mycket att bita i. Alltså. Mm. Men jag tror att om vi hade känt oss tvehågsna från början hade vi aldrig... Vi tror oss om att kunna göra det. Det, är det. Hur lång tid ska ni ta på er för att skriva det? Det vet man ju inte, va? Eftersom det är helt nytt så man kanske får världens kick och det går fortare än vad man tror. Men det också, kan också vara jobbigare än vad man tror. Det tar, ett år tar det ju för oss att göra en LP med ABBA kan man säga. Va? Mm. Med ledigheter och somrar och sånt mellan lite resor. Kompledighet och sånt. Så kan, och, det här är, och det här är väl minst dubbelt så mycket arbete. Minst 4 gånger så mycket. Men för dagen så är det något annat som är aktuellt. Du kan väl stoppa i kassetten, Benes, för vi kikar på det. Ja, just det. En ny skiva. Rätt knapp också. När vi träffades tidigare idag va, så sa ni att ni avskyr traditionella, platta frågor som ni har svarat på tusentals gånger. Så att jag tänkte fråga, när spricker ABBA? Och där sprack ABBA. Ja, faktiskt. Det är alltså den absolut särklass vanligaste tror jag. Men vilken är den absolut dummaste frågan som ni har fått någon gång då? Never keep a smile. Det var ingen fråga. Det var vi var nere på en sån här musikförläggarträff. Midem heter det i Cannes för några år sedan. Och då kom det 2 frågor på raken som jag tycker är rätt bra. Den första var ordagrant så här. Do you like music? Yes, no. Och den andra var how to make a hit. Vad svarar ni? Jag vet, vi var ganska artiga faktiskt. Jag blev så full i skratt jag var tvungen att gå utifrån rummet. Det var en av de få. Du blev arg. Jag blev arg och full i skratt. Jag klarade inte det riktigt. Jag vet inte. När man är liten så har man ju en massa drömmar och så tror man att allt är guld som glimmar. Men sen när man blir stor så upptäcker man att det är det inte. Ni måste ju ha haft en massa drömmar som har gått i uppfyllelse va? Att bli berömd och rik och framgångsrik på alla de sätt. Men finns det några drömmar som ni har kvar eller någonting sådär som ni verkligen fortfarande tycker är spännande? Du menar som killen här som dirigerar? Ja. Ja, jag vet inte. Ambitioner definitivt. Ja, det finns. Drömmar vet jag inte. Jag undrar om man har haft drömmar så. Jo, längtan så efter att det ska fungera det man sysslar med. Men... Jo, men att bli berömd. Hade inte du längtan efter det när man var 15 år? Ja, visst. Absolut. Ja, men för dig var det så naturligt. Du hade ju succén ifrån början. Du var ju berömd från början. Ja, ja, men det hade jag också. Jag men om man då, så att säga, då de traditionella drömmarna, va, de handlar rätt mycket om materiella saker. Ja. Men om de då, så att säga, som är ett fall säkert tar slut, vad ersätter man dem med då? De tar inte slut. De fanns inte, tycker jag. Det här med glamour. Om jag ser tillbaka på våra 10 år som vi har jobbat så vet inte jag riktigt vad som är glamour. Jag tycker att det har varit hårt jobb hela tiden. Mm. Men jag tycker att det som du säger, allt det materiella man vill ha, det kan man ju faktiskt köpa för pengar. Det är ju så. Och då får man omvärdera sitt liv. Man får prioritera andra saker som inte har med det som man tyckte var viktigt tidigare att göra. Det blir ju så. Alla människor går igenom
någon slags brytning där man känner att var 17, vem är jag, vad gör jag, vad vill jag med mitt liv? Och det är närmast det man funderar över och som vi pratade om tidigare, ambitioner, att man vill förkovra sig sitt yrke framförallt, bli bättre. Ja, det är konstiga med musik förändras ju inte, va? Nej. Det är hela tiden en kick, konstigt nog, hur länge man än håller på, va? Mm. Medan utanverket då, det, efter ett tag blir ju, det är inte speciellt roligt med limousiner och där, och champagne. Jo, champagne, men... I stort sett, men alltså, det kan bli små saker som små upplevelser med barnen. Mm. Det behöver inte ersättas i alla fall med någonting annat. Här. Det är bara en insikt om att det inte har någon, det har ingen betydelse. Alltså, vad man uppskattar när man blir äldre, det är just de här jordnära sakerna som alla har tillgång till egentligen. Att man får vara frisk, att barnen är friska, att ha tillgång till natur och att kunna gå ut och andas frisk luft. Men det är som att man ersätter inte, men att man... För det som har hänt är ju inte bara det att jag har varit 10 år med ABBA, ni är ju 10 år äldre. Ja. Jag har ju 10 års mer livserfarenhet. Och är det så att man går in där och försöker bli, att leva som... Man blir inte lyckligare för att man bor i en dubbelsvit. För att man blir äldre? Nej, heller inte, nej. Och man kanske blir lyckligare för att man blir äldre. Det tror jag. För att man får en annan... Man blir mer harmonisk kanske. Ja, det kan, vill jag inte påstå. Det där är nog riktigt upp och ner med harmonin. Men i alla fall så vet man, eller det jag pratar om prioriteringar, att man försöker leta fram vad man verkligen vill med sitt liv. Och det jag menar då, det är att inte slarva bort någonting på onödiga grejer, utan man bara tar fasta på det som... Och alla de här grejerna, det går alla människor igenom. Mm. Inte bara vi som har haft framgång. Yes. Men ni är lite speciella i alla fall, och ni har ju arbetat väldigt hårt tillsammans då länge. Jag tänkte på en sak, när ni har intervjuat så hade ni blivit tillfrågade om hur det har varit att jobba i ABBA. Och då hade du, Björn, sagt att det har varit så himla härligt för att vi har inte behövt kompromissa någonting. Medan Agneta, och jag tror Frida lite grann också, hade sagt att tiden i ABBA har varit så lärorik för att vi har lärt oss att kompromissa. Det är det som har lärt oss. Ja, men jag tror faktiskt att vi pratar om två olika saker där. Vilken för kompromiss pratar du om? Jag menar, när jag spelade med Hot när ni singer så var ute i folkparkerna, så var det, alltså musikaliskt då, ett ständigt kompromissande med att man fick inte upp prylarna i tid för att det var så bråttom. Man fick lämna lite. Man hann inte med hela programmet för det var för kort om tid. Och allt sånt där tillsammantaget gjorde ju att prylen blev sämre än vad den hade behövt vara, va? Men Frida, vad tyckte du då? Ja, det jag menar med kompromiss egentligen i Agneta som mitt fall, nu får jag bara tala för mig själv, det är att man går in i studion och jobbar. Så har ju Björn och Benny, som är kompositör utav alla sånger, en klar och riktig bild utav hur de vill att slutresultatet ska vara. Mm. Och det blir då, som sångerska och konstnär, så kanske man skulle vilja göra det annorlunda, känna det annorlunda. Men där får man alltså kompromissa, därför att de har en så tydlig bild för det mesta om hur det hela ska utformas. Sen kan det vara på andra hållet också, att vi alltså kan tillföra låten någonting som kanske de inte har hört. Absolut. Just när de skriver. Det upplever jag mer än så. Har det ingenting med... Jo, men det är båda delarna, det menar jag. Mm. Har det ingenting med könsroll att göra, tror ni, att ni är tjejer? Nej, det tror inte jag inte. Inte vad det gäller det, jag som ska svara på kanske, men det tror jag faktiskt inte. Snarare då att vi har, eftersom vi är som Frida sa, vi har jobbat länge med grejerna innan tjejerna kommer in i bilden och sjunger. Mm. Så vi har en klar bild av vad vi är ute efter. Hur det ska låta. Och det kan de ju omöjligtvis ha. Var betoningen ska ligga, precis, ja, på det ordet och sådär. Fast ändå försöker man ju vara öppen liksom och flexibel så att man hör när det kommer någonting som är bättre. Mm. Det är ju en väldig skillnad mellan män och kvinnor i alla fall. Vi talade tidigare om det på lunchen, hur livet utvecklas olika. Och bland annat så vid skilsmässor så är det tydligen så att i genomsnitt så tar det 7 år för en kvinna att gifta om sig. Men bara 1 år för en man. Mm. Menar du det? Nu talar vi helt principiellt. Menar du det? Ja, men är det så verkligen? Statistiskt alltså? Jag tror att män är hemskt skraja för att vara ensamma. Jag tror det är ont om bra killar bara. Där fick jag tiden. Tror du inte det att man är skraja? Men det är sant också. Jo, jag tror att män är ganska skraja för att leva ensamma. Jag var ungkar en vecka ungefär. Mm. Mm. Det var mitt fel att du... Men vilken vecka? Men vilken vecka, ja. Nej, men när ni ändå är här så kan ni i alla fall kompromissa eller inte. Eller så, ja, sjung lite för oss. Ja, det gör vi. Ta piano bara för den sakens skull. Vad vill du höra? Ja, vad som helst, det är så bra. Jag så vill höra den? Ja, då tar vi den. Vilken tonart är det? I'm nothing special,
In fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you've probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask in all honesty, what would life be without a song or a dance? What are we? So ja, här skulle man, ja, det, jag skulle vilja höra mycket mer. Det är bara det att vi börjar få ont om tid, som vi säger. Ja, vi har ont om låtar också. Ja, och, ja, så har ni det. Nej, men då kan jag ju se i alla fall glädja mig att sjunga en liten stump. Nu ska jag göra min enda och stora imitation, så nu får lyssna noga, ska ni gissa vem det här är. Jag är en gammal fiskargubbe, sitter och lappar nät. Jag har sån reumatism i ryggen och ont i ena knät. Vem var det? Vem var det? Mannen som slutade röka. Nej! Fel! Harry Blondelius. Ja! Harry Blondelius. Ja, det har varit väldigt roligt att ha er här. Som avslutning ska ni köra en annan låt som heter Under Attack. Men först ska ni attackera våran intervjumaskin. Ska du börja, Benny? Vad är det? Jag ska se när frågan kommer upp. Har du något komplex? Nej, det har jag inte. Björn har, han kanske kan berätta om det. Du ska säga, har du inget komplex? Nej, det har någon sån här affärsfastighet i Skövde eller vad det är. Det är godkänt. Det är godkänt. Ska man vara rolig också? Ja, det är svårt här. Ska jag ta då? Ja. Mm. Vad ville du bli när du var liten? När jag var liten. Har du varit liten? Ja, det har jag varit. Jag tror att jag ganska tidigt så ville jag bli idol. Innan dess, möjligtvis att det var lokförare eller något sånt. Men jag minns inte. Är det godkänt? Ja, det är godkänt. Ja, ja. Okay. En idol-lokförare. Ja, ja. Nu får jag någon jättesvår här, tror jag. Det är inga svåra frågor. Vilken människa beundrar du mest? Just nu? Mig själv. Ja, det, ja, det kunde man tänka sig. Ja, ja. Tyst, jag tänker dig maskinen. Då får du dra igen. Vad synd. Jag tänkte att jag skulle slippa. Vilken uppfinning har betytt mest för mänskligheten? Telefonen, radion, flygplanet, televisionen, köksmaskinen. Ja, det räcker. Hej då.